går jag först ut på Mirk då. Då finns det olika sökgrejer man kan använda. Liksom man kan skriva ett visst kommando så söker den efter de låtarna om det finns någon som har dem. Det här är en MP3-kanal inne på Mirk. Så här kan du leta efter och snacka med folk. Om de har den låten du letar efter. Det finns ju hur många här som helst som du ser. Ser skivbranschen där som ett hot? Absolut. Jag menar, om du tänker själv, finns idag den nyaste singeln av Petter att gratis hämta ner på internet, så gör jag naturligtvis hellre det än att jag går och köper skivan, eftersom det är betydligt dyrare då. Det man tänker på det är väl att skivpriset kommer naturligtvis bli dyrare. Jag menar, det kostar ju mer att... Om skivbranschen får in mindre pengar så går förmodligen skivpriserna upp på de skivor som säljs. Hur mycket tar de för då? Nu jag köpte förra veckan, då tog de 60 spänn. Alltså jag måste bara ha Stardust. Den nya låten där, alltså. Den är så jäkla bra. Vad ska ni ta för någonting? Portishead hade jag tänkt. Men det är väl... Så länge ingen märker att du... Nej. Då tycker jag det är okej. Ja, om de skulle komma på, herregud. Och ingen, jag menar, vem skulle kunna spåra det här? Det är inga kvitton, vi har inte... någon. Vet du om att det är olagligt, eller vad? Ja. Jag vet inte. Du gör i alla fall. Ja. Det kommer inte alls. Nej, jag tycker liksom inte att jag har någon anledning att vara orolig för... Ja, förutom för det här då. Men... Nej. Jag bryr mig inte så mycket. Alltså, går det... brott mot upphovsrättslagen, då riskerar du 2 års fängelse eller böter. Men du kan också då drabbas av skadestånd. Målsägarna, skivbolagen i det här fallet, har ju rätt att kräva skadestånd. Och det är inte ovanligt att skadestånd, en av beräkningsgrunden för skadestånden är hur många kopior som har gjorts olagligen. Och om du då tänker att det ligger ute på nätet där miljontals människor i hela världen kan då, så att säga, få tag på den här kopian, så kan det bli ganska höga skadestånd. Cause I'm the type of nigga that's built to last. If you fuck with me, I put my foot in your ass. See, I don't give a fuck cause I keep belling, belling. Yo, what the fuck are they yelling? Hope you sophisticated motherfuckers hear what I have to say. MP3 är ju inte ljudmässigt lika bra som en CD-skiva. Så MP3 i sig tror inte jag kommer kunna bli någon jättesuccé. Men det säger sig självt, i framtiden kommer mycket bättre system. Och det kommer säkert inte dröja länge förrän man kommer att ha ett format där man har i stort sett CD-kvalitet. Man kan ju förlora lite på att köpa genom mig då. För du får inte lika snygg CD-skivsfodral eller något sånt där. Men om man då skulle ta till exempel Beast Boys Hello Nasty och vill ha ett snyggt fodral. För de har ju väldigt speciellt fodral, då ska man ju köpa den. Det är ju liksom, det är ju kul att ha den på kopia egentligen, tycker jag. Cybergalleriet kommer nu. Nu när det är jullov kan du passa på att göra massa snygga bilder och animeringar att skicka till oss. Men kom ihåg, är de större än 500k, skickar de då på video eller på diskett. Nu någonting för dig som gillar Nintendos spel Zelda. Lena och Karin har färska nyheter från kontinenten. Här är vi i en liten medeltida stad i Tyskland för att testa det otroligt efterlängtade spelet Zelda. Zelda som är Nintendos största spel någonsin. Efterfrågan är hur stor som helst. Hypen kring detta enormt. Varför just Zelda? Redan 1987 när det kom så var det ett stort succé. Det tilltalade en stor målgrupp av människor i och med att det var ett helt nytt koncept. Och sen några år senare så kom ju Zelda 2. Då följde de gamla spelarna med, plus att det kom en hel massa nya spelare. Och så finns det till Gameboy också. Ja visst, och det är ett väldigt välgjort Gameboy-spel. Så att det är givet att det här Zelda ska bli en stor succé och att
att förväntningarna är så otroligt stora. Sen har man det här att det är 3D-spel och då blir det ju... Ja, ännu större. Ännu större, jag tänker. Vad handlar Zelda om? Jo, det handlar om prinsessan Zelda som blir bortrövad. Och då är det Link som ska rädda henne. Och Link är den person man spelar. Och man får gå genom olika världar och samla på saker. Strida mot olika små figurer. Så här. Allt för att rädda henne då? Allt för att rädda henne, precis. Vad är det som är så speciellt med den här versionen av Zelda? Det är Zelda 3D, det är otroligt verkligen. Det är det största som händer. Men sen är det att det är nya karaktärer. Så man har fått hjälp av en häst som springer, som hjälper att springa vidder. Även kameravinkeln är annorlunda i och med att man kan fokusera nu på fienden. Så det blir lättare att strida mot dem. Och sen har vi det att han färdas. Han börjar som ung och färdas genom tiden och blir gammal i spelet. Some people say it's like the best game in the world. Do you think so? No, but you know, I never call a game the best game in the world because you know, I think after a while you should get bored of this as well. You get bored of every game, so it doesn't really matter. But right now it looks good. It's the best Nintendo game. I played it for 5 or 6 hours now, and it's I've never seen anything better. Yeah, better than I had expected. Är det, tror du verkligen att det är världens bästa spel? Det är mycket möjligt att det är det. Det är lite för tidigt att säga, nu får jag bara spela en liten snutt, men hittills verkar det vara grymt på. The best game, not for Nintendo 64, it's the best game for all systems. Vissa människor påstår att det här är världens bästa äventyrsspel, är det det? Men jag vill inte kalla det renodlat äventyrsspel. Jag tycker det är lite mer en mix mellan äventyr, action och rollspel. Men är det världens bästa spel? Det är hur kul som helst. Man sitter och spelar, det är stort, det går snabbt och man känner sig med i spelet. Jag kommer säkert sitta flera dagar och flera nätter och bara spela det här spelet. Men världens bästa spel? Nej. Du som tycker att din mobiltelefon har för få funktioner, du kan vara lugn. Snart kommer framtidens nalle och den blir en riktigt fet multimedia-sambandscentral. Du kan styra hela ditt liv ifrån den, du kan läsa din e-post, du kan surfa på webben. Du kommer kunna kolla på tv på den och till och med styra din mikro där hemma med den. Jag tror att telefonnumret och e-mailadressen, det får man när man föds. Nästa grej är att vi kommunicerar ännu mer med varandra och på ännu fler sätt. Det finns en liten mikrofon i ena änden och det kanske finns en högtalare i andra änden. Och istället för att slå så pratar man med den. Ring upp Kjell. Vilken Kjell? Kjell på cyber. Och sen så får jag kopplingstolen. År 2002. Mobiltelefonerna finns numera inmonterade i mina hushållsapparater. Och min egen mobiltelefon, den fungerar som en fjärrkontroll. Jag har just ringt till min tvättmaskin, för jag glömde slå på den i morse. Och så får jag ett samtal. Det är min bil som ringer och berättar att bromsarna är lite dåliga. Jag ber bilen själv ringa till verkstaden för att hitta en lämplig tid som passar oss båda. För mobiltelefonen kan bli en sån pryl som blir en central. Och kommunicera med massa saker som du har. Kommunicera med din kamera, du kommunicerar med din printer kanske. Och kommunicera med saker i hemmet kanske. Du kommer ha det som en central del av ditt liv. Jag tror att vi kommer att ha en elektronisk portmonnä i mobiltelefonen. Vilket innebär att när du går in och köper någonting, så istället för att betala med pengar eller med kreditkort, så kommer du kunna sköta överföring med mobiltelefonen. Tar du mikrovågsugnen, ja då, ja men, det kanske skulle vara så att man ställer in maten på morgonen och sen när man kommer hem så skickar man ett kommando och säger att sätt på det nu för jag är hungrig när jag kommer hem, va? Så ligger pirogen eller pizzan i ugnen och är färdig varm när man kommer in genom dörren. Jag tror du kommer att kunna få information som gör det lättare för dig att fatta beslut. Jag är sugen på pizza. Då trycker man in på sin mobiltelefon. Var ligger närmast i pizzeria? Det är såklart att mobiltelefonen svarar tillbaka att närmast i pizzeria ligger en bit nere på Järnvägsgatan. Har de Vesuvio? Frågar man naturligtvis. Ja, de har Vesuvio. Och hur långt fram kan det här ligga i tiden? Kortare än du tror.
Jag vill inte gå in på några, om det är så här nästa år eller året efter det eller om det är tre år, men jag tror att den utvecklingen går väldigt, väldigt fort. Både Ericsson och Nokia har likvärdiga framtidsvisioner. En mobiltelefon med en stor bildskärm. De här modellerna finns inte på riktigt än. Den här mobilen, det är en kommunikationsapparat som sänder både ljud, text och bild. Den har en inbyggd kamera så att du kan se den du pratar med. Eller om du hellre vill så kan du ta ett kort med den och skicka ett elektroniskt vykort till en annan mobiltelefon. Du tar kort med din mobiltelefon, du kan se kortet på din mobiltelefon. Du spelar in röst med den på din mobiltelefon. Och sen så skickar du iväg det alltihop när du vill. Så det blir väldigt mycket mer personligt än vad det skulle bli att skicka ett vanligt kort till exempel. Den här mobiltelefonen vet alltid exakt var du är. Via satellitnavigering kan du själv se en karta. Annars kan du alltid ringa och be någon kladda ner en vägbeskrivning direkt på din display. Om du tänker dig en display på en telefon så, och att du faktiskt kan skriva eller rita på den. Det är det första. Det andra är ju att du kan använda det samtidigt som du pratar. Så du och jag kan sitta på helt olika ställen och så kan du säga till mig att så här tycker jag att nästa mobiltelefon ska se ut. Och så ritar du den och så säger jag att nej, jag tycker du ska ändra på displayen och så ritar jag det tillbaka och skickar det över nätet till dig. Eller du står i en del av stan och jag står en annan och så säger du att vi ses på den McDonald's och så ritar du upp kartan till mig och skickar över kartan. Och så hittar vi båda till samma ställe. Och den här biten med att du både kan rita och prata gör ju att du får en mycket, mycket friare kommunikation. Och självklart är den här mobiltelefonen kopplad till internet också. E-post och allt det andra som du kan göra idag hemma gör du direkt i din mobiltelefon. E-mail är ju en drivande kraft för den här typen av trådlös kommunikation också. E-mail har blivit så väldigt stort redan nu och det kommer bli ännu mer så, både e-mail och internet och browsing. Det här är ett exempel här i som visar när man sitter på parkbänken, jag vet inte, mannen kanske är i Spanien kanske, och så sitter han och läser och laddar ner sin New York Times. Mobiltelefonen kommer under nästa år med största sannolikhet att ha 28.8 och inte speciellt långt efter det så kommer vi vara uppe i 100 kilobit området och ytterligare något eller några år efter så är vi uppe i kanske 300-400 kilobit. För att när UMTS kommer då som är nästa teknikgeneration, då är det 2 megabit som gäller på mobiltelefonen. Och då kan du ta ner tv och njut. Video on demand. Det är vår favoritfilmer också. Nu är det säsongens sista topp 5. Men på femteplatsen Funstation kan du sätta upp det på ett nyhetsbrev som kommer till din e-postlåda en gång i veckan. Varje nummer innehåller ett 50-tal roliga historier och lite annat smått och gott. På veckans fjärde plats kan du översätta texter från engelska, tyska, italienska och portugisiska. Det är bra om man har e-mailkompisar i andra länder. Du kan även skriva adressen till en utländsk sajt och få den översatt. Det blir ofta lite felstavningar, men du kan i alla fall fatta vad det handlar om. Monty Pythons officiella hemsida har kommit på tredje plats. Här finns löjliga spel i typisk Monty Python-stil. Du kan byta stjärntecken om du inte gillar det du har, eller varför inte donera din organ till någon du tycker om. På andra platsen Drugsmart kan du läsa och få svar på de flesta frågor som gäller droger. Här kan du kolla deras biverkningar, utbredningen och läsa lite drogpolitik. Du kan även ställa egna frågor, spela spel, chatta och skriva på klotterplanket. Första platsen är helt underbar om man gillar att läsa serier. Den håller reda på 318 olika strippar med bland annat Blondie, Kalle och Hobbe och Ernie. Klicka på dem du vill läsa varje dag och sätt dem som bokmärke och sen får du dem presenterade på en helt egen sida. Hela säsongens topp 5 hittar du på vår hemsida. Och fortsätt att mejla de bästa sajttipsen till mig, för topp 5 kommer tillbaka. Nu har Cardigans kommit med sin nya platta, Gran Turismo. Samma namn som det otroligt populära PlayStation-spelet. Vi träffade Cardigans för att ta reda på deras spel och dataintresse. Vi
Jag är faktiskt en enda som inte har dator eller mejl eller någonting sånt där. Jag är helt hopplös just vad det gäller datorer. Jag kan inte trycka på enter utan att det blir liksom fel och börjar brinna så här. Vi hade spelet Gran Turismo PlayStation-spelet i studion. Men det var inte riktigt så att det är ett så roligt och bra spel så att vi vill döpa vår skiva till det. Även om det är ett ganska bra spel så var det var inte anledningen. Det var mer bara, där är ett skön titel. Och det är en bilterm liksom. Och det var väl heller inte anledningen egentligen. Utan det var liksom väldigt passande för mycket av textmaterial på skivan och även kanske den musikaliska känslan att... Någonting just i det ordet med storslagen turism. Lirar ni mycket spel, Karin? Jag gör det inte. Jag tror jag prövade just Gran Turismo faktiskt en gång, men det var total flopp. Man får ju se en sån här liten film efteråt på hur man har kört och då var bara liksom upp på bergen och grejer. Om jag hittar ett spel som till exempel Resident Evil 2 då, som jag tycker är det bästa spelet jag har spelat, jag har lite reklamer också, men så spelar jag det liksom, och då gör jag det tills jag är färdig med det liksom. Jag har nog mest stått och kollat på. Jag också står och så här, shit. Men man kan värja mig för det, för det är otroligt intensivt. Historien var att vi köpte ett PlayStation till studion i somras då när vi höll på att spela in skivan. Och jag bodde där ute tillsammans med vår producent, och när vi hade spelat liksom bilspel och sånt tills han hade tröttnat och gick glaset, så satt jag i Resident Evil, och då var klockan kanske 2-3 på natten och det var ett stort mörkt hus mitt i skogen. Och det var, jag vågar knappt spela, alltså. Det är så himla bra, man blir helt på spänn så liksom. Så att det var lite nästan det läskigaste laget. Mer spel så här ut på turné och sådana här saker? Vi har inte haft tidigare, men jag tror att vi kommer införa det. Jag har en viss känsla av att det kommer. Okej. Okay. Ni har ju kört sådana här golf, spela golf på datorn och sådana här pladiga saker. På laptop och sånt. Men det är rätt bra. Jag kommer inte ihåg vad det spelet heter, men det är väl till, vad är det, Mac som man sa. Men vi brukar mest gå ut och spela arkadspel och flipperspel och sånt. Det är kul. Det är inte så mycket cyber, men ändå, det är kul. När du är ute på nätet eller om du skickar e-post, bete dig då inte som ett svin, för då blir folk bara arga på dig. Följ istället de oskrivna lagarna på nätet, den så kallade netiketten. Hej! Åh, tjena, det var länge sedan! Jag tror att det är SPT, om det inte är lite snafu. NBD, du fattar ändå ingenting. Du, BBL på dig. Hejsan, om du tar emot det här tuggummi-paketet och så skickar du två andra tuggummi-paket till han som står överst på den här listan, då kommer du få fyra tuggummi-paket tillbaka.
Jag vill inte. Nej. Men om vi istället skickar två stycken badtofflor till Mona, då kan hon skicka fyra tillbaka till dig. Och... Men du, om vi istället säger mikropopcornpåsar. Check one, two, one, two. Du har testat femte elementet som bygger på filmen, kan jag tänka. Ja, precis. Den här otroligt snygga filmen kan jag påpeka också. En favoritfilm. Jag hade väldigt stora förväntningar på det här spelet. Och tyvärr, nej, de lever inte upp till det. Varför inte då? Nej, jag tycker inte det är speciellt snyggt. Det är inte någon speciell spelkänsla i och med att kontrollen inte följer med riktigt när man styr. Storyn är lite rörig. Unbelievable! Ja, helheten är rätt kass faktiskt. Vad kostar det? Kostar 450 affären. Är det värt det då? Nej, jag tycker inte det, tyvärr. Vad ger det för betyg? Underkänt faktiskt. Kommer inte ens upp i godkänt, tyvärr. Synd. Vad är det mer för några spel du har testat? Banjo Kazooie här. Nintendo. Jaha! Ja, det här är ett 3D-plattformsspel som påminner mycket om Super Mario. Men jag bara påminner alla, för det kom i somras. Så alla som inte har köpt det här än borde köpa det. Varför då? Därför att det är ett stort spel, bra styrförmåga, gulligt, det har allt. Det är lite klurigt och alla åldrar kan spela. Man tycker om detta. Vad har du mer testat? Batman och Robin bygger också på filmen, kan jag tänka? Ja, det gör den senaste Batman-filmen. Jag tänker att Batman och Robin är filmen, det är mycket effekter, och då tänker man att spelet också ska vara så här snyggt. Men det här är inte riktigt botten. Varför då? Det är fult, det är rörigt, styrförmågan i det är rätt dålig tycker jag. Jag skulle inte rekommendera att köpa det. Kastspel, definitivt. Interaktiva nyheter hör du i Folkradion i P3 måndag till torsdag 14-16. Imorgon här i ettan, då är det Voxpop klockan 7. Och mer om skolan och ny teknik och nya sätt att lära sig, det kan du se imorgon på TV2 klockan 1. Då sänds ett specialprogram direkt ifrån skolmässan Linx 98. Det här var det sista vanliga cyber för säsongen, men vi är tillbaka redan i julhelgen med två helt nya cyber. Och efter nyår då är vi tillbaka med en ny fet serie med cyber. Vi ses!
Jag har hört många gånger om jag säger resande, då frågar de vad det är och säger, ja men tattare har du väl hört någon gång det ordet? Ja, säger de då. Jag är en sån, jag är en resande. Och då så säger de för det mesta, du är ju inte sån. Du slåss ju inte med knivar och var ute och super och lever fan. Och då får man förklara sen att det är ett folkslag. Det är inget sätt man är på. Romman och tjej, Romman och Raklo, värsta stad i Apostnej. Det spelar ju helt i otakt oss. Jag måste ju lyssna på vad vi spelar. Gör du det? Jaja, strunt i det. Nu provar vi igen. Film i filmnoten från början. Mer av de där figurerna ser vi om en vecka när programmet Film i film ersätter Cyber här i ettan.